Hello. Hola. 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 I'm Dexter. I'll be your butcher today. När Dexter, slaktaren, skulle halshugga Agda, det kändes jobbigt att titta på liksom. Han död. Men om jag ska äta den här så måste jag vara delaktig. För att annars känner jag inte mig berättigad till att göra det. Då finns det ingen rätt i att ta den hönans liv. Do you have something we can put the feather inside? Jag tycker det var lite hemskt att se. Min mamma har hönor och de är så tama. Vi sitter liksom hemma och kollar på tv med dem. Sitter de på huvudet och på axlarna. De är jättetama. Nej, jag tyckte det var hemskt att se. Jag kollade faktiskt bort. Det är sjukt. Den låter liksom. Stämbanden och luft i lungorna klämmer. Så blir det ljud. Så här blir det ljud. Just det. Hold it back. And then you just... I'm not as good as you, but I'm trying. As long as the feather is coming out. Jag tycker den ser ganska mager ut. Ja, det är bra. Den ska vara större. Ja. Det var ju faktiskt så att Ragnar ville ju verkligen spara den här hönan. Sen var ju han gjorde ju en så imponerande insats. And the wings, he just do the same. Yeah. Han gav sig ju in och drog fjädrar av den här och verkligen var med i slakten. Så att, ja, Ragnar är imponerande. Just to burn off the last feather we have. Yeah. Jag tycker det var ett beslut, men det är klart att ta ett liv, även om det är en höna. Det känns ändå. Men vi behöver ju mat, så ja, så är det. Enjoy your meal. Oh, thank you so much. Thank you.